Sverige åkte ur EM och HIF följde upp med en träningsmatch mot Vålerengen i Helsingör. Som ni kommer att se på bilderna hände inte mycket, nästan ingenting alls faktiskt. Första skottet på mål gick i mål. Det var Vålerengen långt ner i tippeligan som tog det. Och bollen touchade högerbacken Andreas Landgren och då kan man inte kräva att positionerna ska vara rätt i straffområdet. Det hände i den 13:e minuten. Det dröjde till den 31:a innan HIF hade sitt första skott på mål. Kalle Wede försökte. Man kan säga att defensiven fungerade. Man kan också säga att offensiven var trubbig rakt över. Till exempel satt inte inläggen. Jordan Larsson fanns på läktaren och han konstaterade att han inte hört något alls om att någon klubb skulle vara ute efter att värva honom. På planen bildade Linus Hallenius och Matthew Rusicki ett anfallspar som inte fick mycket boll att jobba med. Och när de väl fick boll ville det sig inte. Sett till underhållningsvärdet skedde det roligaste på läktaren när den här lille killen fick agera hejaklacksledare för de tillresta HIF-fansen. Henrik Larsson bytte under matchens gång ut hela startelvan och under slutdelen vimlade det av akademispelare. Bästa chansen hade Felix Bindelöv. Men mer än så här hände inte. Det finns, som spelarna var inne på efteråt, en hel del att arbeta på.